Beef nummer 1 en rät linje går igenom punkterna 3 och 1 och 4 och 4. Bestäm linjen sekund. Rät linje, det betyder att det ser ut så här. Y är lika med kx plus m. Ska vi ta en annan penna. Ja, så har vi, för att räkna k, så har vi y sub 2 minus y sub 1 dividerar med x sub 2 minus x sub 1. Så har vi y sub 2. Vi kan börja med 4 då. Så har vi 4 minus 1. Vi där börjar vi med 4 igen. Så 4 minus 3. Så har vi 3. Dividerat med 1. Och det är 3 också. Och m kan vi lösa genom att använda en av de punkterna. Så om vi kan använda den här punkten. Så har vi y. Är lika med 3x. Plus m. Y är 1. Är lika med 3. Multiplicera med 3. Plus m. Så har vi 9. Plus m. Så om vi subtraherar båda led med 9. Så har vi negativ 8. Plus är lika med m. Ingen plus där. Så har vi nu. Y är lika med 3x. Minus 8. Det är vår linjens ekvation.